Du gamla, du fria, du fjällhöga nog, du tysta, du glädjerika sköna, jag hälsar även att se handen på jord. Du trona på minnen för förstora dag, din ära, din namn flög över jorden. Och kolla så här på någon mack. Så projektor då, så att de kan följa även det då, nästa klass. Men då är ju det borta så de står där. Vill man ta det lite svårare så kan man ju pröva sig på en fotstöt. Vanligast är att man kör matcher till 5 när man tävlar. Tack så mycket, Jenny. Kom igen. Ja, vi får sticka, Sören. Ja. Thank you.
sätt. Och Svenska Djurförbundet önskar att du känner stolthet över utmärkelsen. Utan våra skrullledare kan inte julosporten utvecklas. Ett stort och djupt tack för era insatser med julosporten. Jag får sina välförtjänta priser och diplom. Mikael Molinder, Hans Bengtström, Bengt Andersson. Det är inte de vet om judo, det är inte värt att veta.